klippa dina klor. Jag vill klippa dina klor. Ja, jag vill klippa dina klor. Jag kommer, måste klippa klorna. Jo, kan du lägga det här? Ja, lägg det ner. Duktig du är. Du är så duktig. Och så tar vi fram en tass här. Så duktig måste. Duktig. Det går jättebra. Och så har vi den här också. Så, och så tar vi den tassen. Den tassen. Oj. Och lite mjukt. Så tar vi baktassarna också. Baktassarna. Du är så duktig, morse. Och så sista tassen. Det var lite päls i vägen där. Kan du titta? Vad duktig du var. Så duktig. Ja. Kan du ha en till? Varsågod. Ja. Så klipper man exemplariskt en hunds tassar, klor.